Vi har nu kommit fram till den femte kredotalaren när Arbetsförmedlingen Kulturmedia står värd för glashuset den här veckan. Och jag vill nu introducera Leif Stenberg som är dagens kredotalare. Han är här tillsammans med teatergruppen Tro, hopp och kärlek. Så kom fram och lyssna på kredotalet och njut sedan av teaterföreställningen som vi ska få ta del av. Varsågod Leif. Tack. Den danske fotografen Jakob Holt har plåtat människor i Amerika sedan 70-talet. För 2 år sedan visades bilderna på konstmuseet Louisiana utanför Köpenhamn. Holt återvänder ibland till samma människor som han lärde känna första gången för 4 årtionden sedan. Horan han mötte på 70-talet såg då lycklig ut på ytan. Bilderna från 90-talet visar en kvinna i förnedring och hennes blick har tappat hoppet. Korten från nutid häver ur sig kvinnans växande ångest, hur hon blivit sjuk, uppsvälld och åldrad. Fotografen Holt bjuds in till hem där ingen annan kommit, där han kan ta bilder av människor i djupaste fattigdom och olycka. Ibland finns där, mitt i det motbjudande, en lycklig blick. En ung kvinna som fått möjlighet att börja en högskoleutbildning visar inre glädje som är omöjlig att inte smittas av. En liten svart pojke som sitter i hörnet av en stor säng mitt i en kvart där exakt allt är grisigt. Han stirrar på mig, inte ens med ett barns blick utan en vuxens. Vad tänker jag på? Fotorna visar hur obönhörligt ett samhälle kan slå mot fattiga. Vad för slags samhälle tolererar sådan nöd? När jag lämnar Luciana går tankarna till medlemmarna i teatergruppen Tro på kärlek i Umeå. Många har samma bakgrund som människorna Jakob Holt skildrar. I teatergruppen frågar vi oss vad det var som gjorde att de hamnade utanför. Vi för samtal för att hitta svaren och sedan gestaltar vi erfarenheterna på scen. Hur många i vår teatergrupp hade varit döda idag om de fötts i Amerika? Visst går det att med rätta rikta kritik mot samhällets service även i Sverige, men i detta sammanhang blir allt relativt. Hos oss har även den mest misskötsamme rätt till existensminimum och vård. Här finns ett ord, samverkan. Utan det ordet hade knappast Tro på kärlek funnits. Landstinget i Västerbotten, Umeå kommun och staten samverkar kring vår teatergrupp. Framförallt moraliskt, men även till viss del ekonomiskt. Teatergruppen producerar hälsa. Flera av skådespelarna har ett förflutet i psykiatrin. Idag, när de blir lyssnade på och blir behövda av andra, så blir det svårare för psykosen att återta makten över dem. De i gruppen med ett kriminellt förflutet återfaller inte i kriminalitet. I vår teatergrupp finns ett gediget vetande om samhällets brister, men även förslag till lösningar. I den gemenskapen går det att hitta tröst, styrka och att skapa drömmar om goda liv. Det finns fler exempel på samverkan. Umeå kommun har tillsammans med Skellefteå i samverkan med landstinget beslutat att hemlösa i en vid tolkning ska få laga sina tänder utan att man börjar med att titta deras börs. Det ses som en del i behandlingen. Här i Umeå har försöket pågått under några år. Och för flera människor har hela tänder som inte verkar redan vid början till nya liv. Idag betalar de själva sina tandläkarräkningar. De vågar le och återta kontakten med sina anhöriga. Umeå och Skellefteå går tillsammans med landstinget först och visar vägen för övriga Sverige. Ett tredje exempel som visar på vikten av samverkan handlar om psykiatrin. Solkraft startade som Skellefteå kommun för dryga 20 år sedan när mentalsjukhusen lades ner. De psykiskt sjuka skulle inte längre förvara sig i omänskliga asyler. Istället skulle de få bra bostäder och arbeten och erbjudas värdiga liv ute i samhället. Idag arbetar 700 människor där, 1% av Skellefteås befolkning. De flesta har haft eller har en psykisk sjukdom, men även för detta kriminella och missbrukare, en och annan som sitter i rullstol, någon som fått en stroke och andra som bara inte pallar med det vanliga arbetslivet. Där produceras inte bara varor utan även välbefinnande och hälsa. Återfallen i psykisk sjukdom, kriminalitet eller missbruk minskar drastiskt. När man är med och gestaltar att alla har samma värde blir man stolt. Då mår man bra.
Runt Solkraft finns politiker och tjänstemän på Försäkringskassa, Arbetsförmedling, kriminalvård, kommun och landsting som samarbetar runt de enskilda människorna. Där knäcker man koden för att genomföra människors rätt till att vara behövda, inkluderat alla som från barnsben stämplas med hopplösa diagnoser av alla oss andra och samhället. På det viset är Skellefteå en av landets ledande för att genomföra psykiatrireformen. En reform som på många andra håll i landet mer eller mindre havererat, inte minst genom brist på samverkan. I tro, hopp och kärlek är vi stolta över att vara en del av denna samverkan. Att vi blir lyssnade på politiker, tjänstemän och allmänhet. Att våra ord har betydelse. Och nu så ska ni få se en bit ur den här pjäsen Verandan som tro, hopp och kärlek repeterar för fullt. Men vi gör det i vår egen takt. Och avsikten med den här pjäsen är att den ska vara färdig år 2014, när det är kulturhuvudstadsår. Då har vi tänkt att då ska som gatans röst höras även i salongerna. Nu så kan ni få se det vi kallar det för repetition. Det är en bit ur pjäsen. Det är Heikki Pekka som står där som är huvudperson i just den här scenen. Spriten håller på att lämna kroppen och han utsätts för en massa otäcka saker mitt i det här skeendet. Oj, vad gott. Oj, vad skönt det värmer. Känner du suget? Du tar dig en skön. Du kommer att få en värre ångest när du vaknar imorgon. Det skulle vara skönt att bara få lämna för en dag. Inte kämpa. Inte vara så präktig. Unna sig att bara få koppla av idag, var som en människa. Tänk på toxen. Tänk på toxen. Det blir inte ett glas. Det blir hundratals glas och två veckor stenhård supande. Tänk på den ångesten. Tänk på familjen och dig själv. Möt din egen lögn. Fy fan så gott det skulle vara att få koppla av, att få sätta sig i lugn och ro och få ta detta glaset, slippa. En iskall starkull. En iskall starköl! Herregud, blir det bara en? Oj, oj, vad gott! Men jag har ju varit nykter i 2 år. Ingen som behöver veta det här. Det skulle vara så skönt att få slippa! Ångesten, ångesten, din egen ångest. Familjens ångest, barnens ångest. Arbetet och jobbarkompisarna. Den sista lögnen mot dig själv. Nu vet du vad som väntar. Det blir toxen. Det blir gråa väggar. Det blir en fruktansvärd avgiftning. Det blir medicinering efter 3 dygn. När spriten gått ur. Jag har fått ut 3-4 promille ur kroppen. Jag får inte vara mina vänner. Du har knäckt mig själv och min egen lögn. Korridoren på toxen! När jag vandrar där, en lång mörk korridor. Du minns toxen. Vad hände på toxen? Stirriga människor. Mörk korridor. Jag mådde pyton. All ångest jag var på. Beskriv ångesten. Den är fruktansvärd. Ångesten över vad jag ställt till med. Över mina nära och kära. Ångesten som pulserar genom hela kroppen från huvudet och hela vägen ut till lilltån. En propeller i magen som rör runt.
En bakfylld ångest är värre än det värsta. Jag ligger hellre i en gipsvagga utan att röra en fena en månad än att genomlida den ångest 5 minuter. Men jag kan samtidigt häva ångesten med ett enda glas. Men helvete, då vet jag ju inte om det är natt eller dag. Jag kan vakna mitt i natten och tro att det är på eftermiddagen. Och då är det 7 resor värre. Nu tar jag glaset! Vad gör jag? Ska jag hamna på toxin igen? Jag är less på alltihop. Nu ger jag fan i det här, nu tar jag glaset! Det är nog nu! Jag tar glaset, jag vet! Du kommer att supa i 14 dagar! Ah! Det är det första glaset som är det goda. Sedan kommer konsekvenserna. Det är oerhörda! Ja, där är slut.